Ola Lustig, Clara Henry och Fantastiska Farao. Ja. En hel värld, i alla fall hela Sverige, svenska medievärlden, pratade om det här klippet igår med Bianca Ingrosso. Hon är på café, spräcker brallorna när hon ska böja sig ner och sätta ner sin hund som hon alltid bär på. Och sen la Kanal 5 upp det här klippet då med rubriken "När du har ätit för mycket påskgodis". Nu är det då lite upprörd stämning. Ja, jag förstår det. Det är ju så bara trött med fatshaming. Har vi inte kommit förbi det? Vad är det du folk är arga på? Det är att de tycker att de mobbar henne för att hon är tjock. Nej, men det är ju att påstå att så här, Bianca Ingrosso är tjock för hon har ätit för mycket godis. Som om man skulle bli tjock av att äta godis i 3 dagar. Och sen att det är något dåligt att vara tjock också. Du har ju helt rätt, Clara Henry. Jag gjorde inte den kopplingen dock. Men det behöver inte betyda att du har fel, som sagt. Du har säkert rätt. Kanal 5 har plockat bort klippet, men vi tänkte ändå lyssna lite grann på det. Så här lät det. Tack så mycket. Jag kan... Oh my god. Där sprack brallorna alltså. Ja, det är bra. Tack. Det är så bra. Tack, tack. Alltså, det hela arslet. Helvete. 5 lax kostar de byxorna. Alltså, det är också det. Klara, du ställde en väldigt relevant fråga tidigare här. Var fan köper man byxor för 5 lax? Ja, och vad i helvete är de gjorda? Men gud, det där var ju 100 gånger roligt att de sprack. Det var att de kostade 5 lax kostar byxorna. Och jag är en helt vanlig tjej, jag bara säger det. Kanal 5 har nu lagt upp det här klippet igen med en ny bildtext. Då står det, när byxorna spricker vid fel tillfälle. Det är den nya texten. Kan det inte bara stå, när byxorna kostar 5 lax? Alltså, jag älskar att Bianca Ingrosso gick lite åt mig efter att jag hade vevat på henne med att bara, det där är faktiskt skitaskigt, det är en helt vanlig tjej. Bianca Ingrosso, helt vanlig tjej, köper inte byxor för 5 lax, kan jag säga. Klippet fortsätter sen när hon haltar omkring på gatan där ute med de här uppspruckna brallorna. Så här för låter fem det lax. Då. Kom nu Theo. Eller Dino, fan. Kom. Ja, hon lyckas alltså glömma bort namnet på sin egen hund också och kallar det för sin lillebrors namn istället. Körigt. Alltså det finns någonting. Det är inte lätt att vara Bianca Ingrosso. Nej, alltså. Nej. Ja, man var lite stressad om man har uppspruckna byxor så ja, det är ju vad det är. Det drar ju. Men jag kan inte låta bli och tycka att Wahlgrens värld bitvis känns lite stageat. Hela tiden tänker man så här, did they really or sluta nu. Det är klart att en del grejer är stageat, så är det ju. Jo, men ja, okej. Men jag tycker de gör det väldigt bra. Ja, jag tycker också det är oerhört underhållande. Faktiskt. Bitvis. Jag säger inget mer. Alltså, jag tycker det är fantastiskt. Jättekul tycker jag att det är. 5 lax. Jag skulle väldigt gärna vilja veta vad de där byxorna köpte. Det är spännande. Summa summarum, eller vad man säger, för att knyta ihop säcken. Bra att Kanal 5 ändå tog bort klippet och la upp det igen med en annan bildtext. Nej, löjligt att de tar bort det. De får stå för sin skit. Om jag kan säga att alltså, nu var ju bildtexten när byxorna spricker vid fel tillfälle. Det finns det ett rätt tillfälle när byxor kan spricka? Ja, på bastuklubben.